klickta bara. Yep. Psykopat. Du var döda. Vi skulle råna han och du var döda han. Hejdå. Hejdå. Jag klarar det i alla fall. Får vi med att jag kommer naila den här landningen, för det tror jag inte. Det gjorde jag. 10 out of 10. What the f... Ja, hopp. Hej! Vad fan flyger? Hallå? Jag landar på den, okej. Okay. Då snurrar jag här. Ja, det gick sen. Ser jag så snurrar plankan? Nej, no, we're not talking in Skype. Chef. Yes, I am. Fuck. I'm playing with one of my Swedish friends right now, so we're speaking on Skype with him. Ja, då ska ni fan inte döda mig, för då jävlar. Tuna. Du, jag dödar vem fan jag vill. Ja, då får du inga pengar, eller? Give money. Jävla motorcykel ska gå sönder då. Tuna. Ja, jag ser den. Den glider omkring och typ dum i huvudet. Jag springer in i. Och nu står jag ovanpå den. Jag ska stå på den. Jag ska använda den som ett hopp. Jag klättrar över.